Gud, det är din Gösta som tutar, ja. Gun! Älskling! Kom ner! Han är lite knäpp, din Gustas. Jag bytte in Volvo och husvagn och fick den här istället. Va? Jag la lite emellan bara. Men är den inte fantastisk? Kom, ska jag visa den. Kom. Här. Ja, vänta. Ja, vi får se. Ja, här sägs. Kom. Ja. Här i köket. Ja. Handfat. Rinnande. Varmt och kallt vatten. Nej, men... Vad har vi här då? Dusch! Och titta på de här stora fönstren. Här kan du stå och måla av landskapen som rusar förbi.